vägen. Dammarkullen var så stor i min plats än Hisingen. Majerna, Röda Sten, Öxborg, Rikebäck, Biskopsgården, Almendal, Partille, Brunnsparken, Kungsgatan, Mariaplan, Långgatorna, Stigberget, Hängmatta, Esborg. Ett ny teckning. Joel Lundqvist är alltså ledare i det som vi kan kalla för tekningsligan. Han har varit topp 5 i den där tekligan 9 säsonger i följd. Och nu tekar han på nytt mot Mastomek. Mastomek vinner den och då säger domaren att den ska vi ta om. Ja, 11 av 16 har han vunnit. Mastomek har vunnit 7 av 15. Och den vinner Joel Lundqvist igen. Och det är det Borgman. Och så är det Morsak. Och så är det Joel Lundqvist. Och så är det Borgman som skjuter hårt. I mål! Borgman gör mål! Frölunda gör mål i powerplay! Efter 10 raka matcher utan mål. Dryga 44 minuter. Eller om det var 46. Ett bra spel. Och Borgmans stenhårda slagskott. I Frölunda ledningen, man har vänt underläget till ledning. Orsak och Joel Lundqvist bereder plats. Och titta var Louis Eriksson är. Just det, han står och täcker framför Arntjen. Och så jublar Roger Rönnberg. Det är så man ska göra. Frölunda gjort. Man har 8-5 i skott på mål i den här tredje perioden. Man har legat under 2 gånger. Örebro har aldrig den här säsongen, när man har varit i ledningen inför tredje, förlorat. Nilsson. Eriksson. Filip Johansson. Och passningen in där till Eriksson från Patrik Karlsson. Lindbom. Filip Johansson kommer in till den där möjligheten i mål. Det är reducerat 3-2 med 2:24 kvar. Filip Johansson, målskytt igen här i Örebro, som han var förra gången. Mål nummer 5 för Frölunda backen. Pocken kommer ut där och han gör det bra. Tar det där initiativet, tar sig förbi Bromé. Och trycker dit 3-2. Scen där nere. Strax 2 minuter kvar på den tredje perioden. Dikov alltjämt kvar i kassen. Lasse kommer loss med pucken. Leder fram till målchans egentligen gång efter gång. Så här bra har Ryan Lash inte varit på hela säsongen. Och då pratar jag om 3 perioder i tisdags och inledningen av den här matchen. Styrning Myrenberg har fått göra 2 kalasräddningar på kort tid. Filip Johansson med den
Och den ändrade ju dessutom riktning. Louis Eriksson nära och slår in retur. Erik Borg tickar. SHL-debutant. Ytterst nära att bli målskytt var han också. Läser han spelet på nytt, Erik Borg. Lägger fram den mot snabbe Greco. Han är löjligt snabb. Oj, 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 oj! Anthony Greco! Han ser att luckan finns där! Nu har det lossnat! Han gjorde två i tisdags. Det här är en läckig bit. Det är en målmaskin, har varit det i hela karriären. Har haft en del bekymmer i Frölunda. Men nu händer det grejer runt nummer 28. Och nu gör han mål på mål på mål. Titta här. Alltså den. Han uppfattar att Myrenberg har en glugg. Där ja. Erik Borg med sin första assistpoäng. Och det är 5-0. Det är 5-0. Ja. Anthony Greco. Han har då, när han gör två i tisdags, ett ikväll. Det är en sån spelare som när det börjar att släppa, då kan han göra hur många mål som helst. Och med den farten han har så... Den där vägen till Ryan Lash. Leksands klubba in emellan. Innala. Innala igen. Lundqvist finns där inne. Trasig klubba för Joel Lundqvist som får åka och hämta en ny. Hasa ner för Lash. Hasa, då är det Jakob Nilsson som kommer in istället för Joel Lundqvist. Han söker sig in framför kassen där den avslagna klubban ligger. Här är Lash. Lash! Ja, fräckt där. Skjuter mellan benen på Bischel. Försöker se vad det finns en ledig del någonstans där. Letar Lash här. Om vi tittar, han får pucken, kommer över här. Bischel kommer ut. Det finns en lucka mellan hans ben där. Där försöker jag skjuta, men det är mitt i magen på Mantas. Som vinner tekning, hamnar hos Andreas Borgman. Det är en ny powerplay-enhet inne på isen. Louis Eriksson, Patrik Karlsson, Nilsson, Filip Johansson och Andreas Borgman. Nu är det Johansson. Eriksson. Det är för Karlsson. Borgman finns som ett alternativ. Johansson smyger sig upp och bort. Det går via Borgman tillbaka till Karlsson. Och så är det Filip Johansson som är där på returen och så hinner han över Armalis. Borgman. Borgman får inte igenom avslutet men får en möjlighet till. Fortfarande Borgman med koll på pucken. Karlsson upp för Borgman igen. Filip Johansson står med höjd klubba. Kan också skjuta direkt och retur ut. Och där kommer det 2-0 mål. Då får de utdelning i det numerära överläget. Och det är Louis Eriksson som håller sig fram och utökar ledningen för Frölunda. Oj. Till slut så. Oj. I spelformen de har haft så tungt i. Där gör de det bra också. Jag gillar passningsspelet och hur man tar tillbaks pucken två gånger om efter ett avslut som inte har gått fram ordentligt. Och där, den här investeringen att ha Louis med i laget igen. Eller igen, ta inte in han i laget helt enkelt. Kolla hans rörelseschema från mål, skottet. Får den här ytan, vrider upp, flyttar över, helt ohotad. Lite grann samma tendens då i Leksand som tidigare att man får... Som Frölunda spelar väldigt mycket yta framför mål. Man går ut och täcker det skottet, man plockar inte bort klubbor och så vidare. Men Louis Eriksson, snacka om kontroll på grejerna. Och vilket extremt viktigt powerplay-mål. 9:e målet för Eriksson, 32:a matchen. Och nu har Frölunda satt sig i ett fint läge. Ja, får vi se här. Vi får ner i egen zon och hämta. Och så Pontus Johansson. Bra gjort av Vevilainen. Och därför kan Eklind lägga ner.
Och snart bara 20 sekunder kvar av utvisningstiden. Tom Nilsson. Ja, bra gjort utav Tom Nilsson. Lämnar för Lentz. Lentz. Hårt ansatt. In alla. Tom Nilsson. Devilainen. Och så spelare som provade med volleyträffar i olika riktning. Brynäs lyckades. Vi spelar 5-5. Innala tar pucken. Här kommer Innala. Starkt defensivt jobb. Friman som ser till att hålla motståndare på utsidan. Roselli Olsen får ut den. Jätteläge. Folin! Morsak! Målet var tomt! Mo Folin försöker skjuta igenom Brynäs köttmur. Han tar i för kugg och fosterland. Jättemöjligheter. Radade upp sig. Först räddade Vevilainen sen. Är det backtäck? Fortsatt tryck. Publiken gör sitt när Morsak kliver in. Ska få ligskjuta igenom köttmuren i frågan. Morsak lägger in. Får med på Morsak, Morsak, Morsak! Åh, Jesus! Halleluttan! Vilket mål! Jan Morsak! Oj, oj! Han åker skridskor. Han tar med sig pucken. Inlägger den i bortre krysset. Det är 3-1. Efter ett megatryck och flera målchanser. Så här gjorde Morsak. Han får tillbaka pucken av Roselli. Och tar den vägen in. Jo då. Svung upp i krysset. Revelainen ser ingenting. Och Jan Morsak har då gjort säsongens första mål. Och här är det Jakob Nilsson. Så fint han håller i pucken, letar alternativ. Med den korta klubban är han väldigt bekväm. Och kan göra saker i hög fart. Det där var en passning utan adress. Som hämtas av Petteri Lindbom. Friberg här tappade stålet på sin skridsko, vilket de sitter ju fast på det plastdelen, själva stålet. Han tappade det och hade nätt och jämnt också hela vägen till utvisningsbåset. Sen krockade han dessutom med Forsell, sin sista hoppade på ett ben. Han har varit inne, reparerat det som Formel 1-däck, bara byter på ett par sekunder under stålen. Friberg i utspelningen. Spela Borgman. Får tillbaka pucken av Greco. Läge för Jakob Nilsson. Den studsar fram till Jakob Nilsson som gör 2-1 Frölunda efter 9 minuter och 46 sekunder av den tredje perioden. Borgman som vinner en duell nere i sarghörnen, som sarghörnet flyttar upp spelet. Borgman fyller på. Också en duell med Joel Nyström. Lindroth och studsar via gaven på målet. Perfekt passning ut till Jakob Nilsson. Ställer ju både Patrik Lund där, ser du framför mål, och Tomkins. Ja, det är en turlig studs för Jakob Nilsson och Frölunda, men det stinkt avslutat. Första målet i slutspelet den här säsongen för Jakob Nilsson och
bortaledning i Karlstad. Scen som tickar mot Margot Kasper. Och det här är Ståhl Yrenäs som har med sig Wallin. Det är Ståhl Yrenäs och då räddar Dickov. De har fått en poäng. Och den där bonuspoängen är otroligt viktig för båda lagen med tanke på hur tabellen ser ut. Här kommer det in alla. Innala. Innala. Och Marco Kasper gör ett väldigt fint jobb där. Otto Stenberg. Och titta på den passningen! Här kommer Ryan Lesch! Lesch! Gör mål! Ryan Lesch gör mål! Han har haft en magisk vecka! Kommit tillbaks efter skada! Den lille amerikanen trollar fram! En Frölunda-seger som var bortblåst en, två, tre gånger om. Och det där är TV-puckshög. Frölunda har stått för en vändning som är bland det sjukaste den här säsongen har gett. Och det är en smäll, en käftsmäll för Rögle som hade tre raka segrar. Och de var nära, alltså de har ju varit nära att avgöra den här matchen 28 gånger. Man hade 3-0, man hade 5-2, man hade 6-4 och så hade man det här läget. Frölunda vinner puck. Och Ryan Lesch som inte har någon att passa till. Annars hade han ju försökt med det. Är kylig. Och Frölunda båset. Det är inte bara en seger som betyder mycket med två poäng. För det är ju att kunna vända på det viset som ett lag med sju spelare på skadelistan gör. Det är klart att för moralen och för fortsättningen är det hur betydelsefullt som helst. Det åker råd, den andra får klubban avskjuten och det, ja. Tomkins, han var ute och sladda också. Frölunda kan återigen vända spel. En 3-mot-2, även om Marcus Nilsson jobbar med hem. Ryan Lesch får med sig också Tom Nilsson! Och Tomkins läser rätt. Men Färjestad är illa ute just nu. Ja, det är de verkligen. Får en spelvändning här för Ejtsell fram i banan. Kan liksom hålla i kanske, de behöver ju ett längre anfall, någonting att bygga på. Marcus Nilsson. Frölunda 3-mot-1 får de med sig. Louis Eriksson har med sig Rosseli Olsen, norrmannen i det här läget. Och det kommer 2-1! Den letar sig i nät där Frölunda har vänt. Ja, det var ju rätt tydligt att det skulle komma någonting snart. Ja, det hängde i luften. En lång, egentligen hela den här perioden faktiskt. De här 10,5 minuterna som har gått har... Det var det Frölunda som har varit klart bättre laget. Sorterat det in, men framförallt våga kliva på. Passningarna sitter på bladet. Här är ett jättedåligt beslut igen. Jag tror det är Max Lindholm som... Eller Lindroth som går alldeles för hårt där nere. Tappar nära. Så det blir en 3-mot-1 faktiskt ur Frölundas zon. Och sen har vi då Joel, eller vad säger Lou Eriksson som... Fast pucken rullar lite grann så sätter han den på bladet på Roselli. Som lyckas trissla in den mellan benskydden där. Och det behövdes en 2-1 och Roger känner att nu har vi fått matchen precis dit vi vill. Vi har momentum, vi har ledning, det är bortaplan, det är lite gnälligt, det är lite stressat. Frölunda gör det väldigt bra just nu. Färjestad måste vakna igen. Det där frågan är ställd nu. Behöver hitta rätt, kanske först och främst ta sig ur egen zon på ett bättre sätt, kontrollerat sätt. Ja, bara hålla det enklare helt enkelt, man vill inte ge bort den. Vi kallar det där en räddning för att lägga till en till. En av dem enklare. Filip Johansson hämtar för Frölunda. Ja,
är Jakob Nilsson. Ryan Lash tillbaka till Nilsson mot Innala. Men det är möjligt att det kommer en liten touch från Eklins klubba som gör att det stör tillräckligt. Ryan Lash bakom motståndarkasse, där är han giftig. Och så vinner Innala den duellen. Eller Jakob Nilsson är det. Jakob Nilsson. Och sen är det Lash i nästa sekvens. Innala. Niklas Lasu. Lasu. Får tillbaka den av Ryan Lash. Och pucken ligger fin! Lasu in går två gånger! Och tredje gången gilt! Och då är det Anders Grävlund som nästan liggande i luften. Kvitterar det ett vicka. Frölunda pumpade på. Och det var chans på chans. Lasu hade dubbla möjligheter. Grönlund klev fram. Och kan till slut sopa in den. En gång Lasu. Karonen får inte tag på den. Två gånger Lasu och... Så är det. En halvdanträff som glider in mot mål. När Karonen för första gången hamnat helt i otakt. Och liggande på rygg som en, ja, skålbagge. Firar han det målet, Anders Grönlund. Det var hans tredje den här säsongen. Frölunda har då kvitterat. Frölunda kvitterar till 1-1. Tredje mål i den säsongen. Nu är det 15, Anders Grönlund. Lindbom. Det är 73 personer på plats i Skellefteå Kraft Arena. Filip Johansson får hjälp av isen och kommer med största sannolikhet inte att spela något mer. Fick bra hjälp av det medicinska teamet att ta sig av. Då innebär det för Frölunda att både Tom Nilsson och Filip Johansson har lämnat i matchen. Och då vet ni att första backen i Frölunda, jag vågar säga det, Andreas Borgman. Inte redo för spel, men det sägs att han kommer närmare. Finnagel, Dove Nilsson. Bryter en puck, det är Ryan Lash när Skellefteå trocklar till det i egen zon. Folin lägger den på mål, bra styrning och öppet mål. Patrik Karlsson, 4-2 Frölunda. Ja, det har skett flera gånger i matchen att Skellefteå spelar fast i egen zon eller om Frölunda biter fast dem där nere. Och Patrik Karlsson har målskytt och han får göra sitt andra mål för säsongen. Folin. Sen är det ju en väldigt vass styrning. Och efter styrningen så är det ju ganska lite kvar att göra. Där Patrik Karlsson kan raka in den i tombur. Och 4-2 för Frölunda. Känslan var att det var inte en jättehård tackling och att Tom Nilsson vänder ryggen till. Så det är väldigt ful, var den kanske inte. Det är Frölunda som har gjort tre mål senaste sex. Han har ju haft bekymmer i powerplay under säsong. Det där är ett jätteskott av Borgman. Men powerplay har sett, man har sett intentioner sen Lash kommer tillbaks senaste tiden. Där Frölunda har stundtals visat upp ett starkt powerplay.
så kanske att det är på rätt väg. Borgman skjuter igen. Åtminstone provar han, får ingen träff. Skickligt stoppar han sedan Jonsson vid mittlinjen. Jakob Nilsson, Filip Johansson, vilken passning! Och titta dragningen! Louis Eriksson! Han fintar skott! Drar med sig den långa dragningen! Får upp ett mål! Och så har Louis Eriksson gjort ett väldigt vackert mål i powerplay. Utvisningen blev kostsam. Oskarshamns problem i boxplay fortsätter, men den dragningen lurar både Pilö och Tim Juel. En bra bit mot korvkiosken. Och frågan är om de fick med sig en i papper. Men det var ett vackert mål av Louis Eriksson och Oskarshamns spel i numerära underlägen. Det är... Ja, det är undermåligt. Man släpper alldeles för många mål i numerära underlägen. Och så är det Lasu som vinner puck i offensiv zon på nytt. Joel Lundqvist som har gjort flest poäng i Frölunda genom tiderna. Flest mål, flest assist, flest matcher. Om inte hans tröja hamnar i taket så har sporten bestämt sig för att sluta med den typen av ceremonier. Sen om det dröjer ytterligare några år, det är inte omöjligt, för han verkar ju kunna få kroppen att fungera som inte andra 40-åringar. Filip Johansson. Det höll på att bli en kontring. Lander gav sig iväg lite så smått. Istället är pucken på väg mot Lash. Nu har han den. Mera Lash. Filip Johansson. Skottet i mål! Samtidigt som Timrå blir fullt manskap. Precis det som hände i den första perioden. Innala, Jere Innala, som fick den stora möjligheten strax innan. Sen ser det ju ut som det är en fisfjösare att han får en snedträff. Jag tycker det ser ut som att pucken tog en märklig bana. Det är väl ingen ren träff det där, va? Vi tittar igen. Nej. Jag tror pucken står på högkant och det blir någon konstig variant som lurade Jakob Johansson. Och Frölunda har vänt underläge till ledning. Och då är det en producerande spelare som gör mål i sin debut i Frölunda-tröjan. Och det är säkert väldigt viktigt för Roger Rönnbergs lag. Och Ryan Lash får då säsongens första poäng. En assistpoäng. Jere Innala. Sen lyckas undvika offsiden. Det är svårt också för Rosel Olsson. Det är riktigt hur han skulle bete sig där. Nu kommer då Honka Andersson. Connolly kommer då. Han hoppar den bortre stolpen nu. Andersson till Connolly. Lättar fram pucken. Grönlund rakt mot undan klubber. Honka. Tisk kunde få på Fribergs utvisning. Honka. Jonathan Andersson. Connolly. Och returen sticker långt ut. Jonathan Andersson. Ja, Connolly. Och här är Honkos, hoppar den över bladet. Max Friberg är pigg och fräsch. Och sticker för ett friläge. Är det så, Max Friberg? Friberg! Frölunda tar ledningen. Drygt 4 minuter in i den här tredje perioden. Och det är Max Friberg som kommer precis ifrån utvisningsbåset. Och kan
återigen bli segerskytt för Frölunda mot Luleå. Och det är Komarek som har stolpskottet tidigt i det powerplay-spelet som Frölunda klarar. Och där sen Max Friberg med den där första touchen skapar sig lite utrymme och sen lägger han in den via sin backhand mellan benen på Lassinantti. Det är alldeles perfekt utfört av pålitlige Max Friberg som var irriterad på den här utvisningen, men så där med facit i hand så kom det ändå på något sätt ganska lämpligt när han så där lite överraskande för Luleå precis kommer från utvisningspåset och lyckas ge borta laget ledningen. Så pucken lurigt fram i när Emanuel. Junland. Och den pucken hamnar hos Hasa. Lundqvist som är där. Och så går allt Frölundas väg. Det är vinst varje gång. Två skott på mål, två i mål. Och Joel Lundqvist som innan uppehållet gav beskedet att det här blir sista säsongen. Han leder Frölundas interna poängliga och på något sätt är det han som styr in 4-0. Och då byter Linköping målvakt. Man måste göra någonting. Högberg kan inte göra någonting på det här. Ja, det är en perfekt styrning. Och Frölunda inleder alltså andra perioden. Två avslut på mål, båda i mål. Och det är 4-0 på tavlan. Och evighetsmaskinen Joel Lundqvist som blir 41 i början av mars. Skickar Högberg till att bli dörröppnare i båset där. Ja. Jesper Myrenberg in. Myrenberg som också är en väldigt duktig målvakt. Det är något otacksamt att Högberg är där framför för det blir svårt att få tillräckligt med instick kanske. Det här är Petri Lindbom mot bortre delen och då är det nära att Joel Lundqvist gör mål igen. Då är det nära fem kvar. Patrik Westerholm, det var nära att Pontus Westerholm lyckas vrida runt och komma till ett avslut. Nässén förstörde den idén för Malmö. Nässén just. Bra tackning av Lauritsen. Som varit bestämd i det fysiska spelet. Tappar pucken till Lash. Folin. Oh, det är skottuttäckning av Barnekov. Ja. Spelare från båset här, Malmö. Oj, här kommer Jakob Nilsson. Jakob Nilsson i mål! Och vilket prickskytte av Jakob Nilsson! Frölunda har vänt. 2-1. Jakob Nilsson, kika på det här. Ja, det går fort i hockeyn. En enkel passning som Oliver Lauritsson missar och hamnar då på fel sida. En 3-mot-1 situation. Jakob Nilsson
Oj, vad fint han får upp den ovanför axeln. Och Daniel Marmelin, men den enkla passningen av målskytten Orre Laursen måste ju sitta på bladet när han är inte under press. Ja, det går fort i hockey, säger de. Ja, det bara smäller efter 57 sekunder spel i andra perioden 1-1. Efter 2-0-2. 2-1. En minut och fyra sekunder. Så lång tid eller kort tid tog det för Frölunda att vända på det hela. Erik Forsberg. Ska det lossna igen för målkung Fredrik Forsberg, tror jag, för han har haft ett antal matcher nu utan mål. Han har gjort 14 den här säsongen, nummer 56, Fredrik Forsberg. Där är det mycket trafik framför Lasse Johansson som inte ser någonting. Tidigby var det. Här kommer spelvändning. Och det är en trött Lo Eriksson mot Grönlund. Och Lasse i mål! Niklas Lasse, nummer ett underläge. När HV går för 3-2-ledning. Frölunda var nere för räkning. Det var 12-2 i skott på mål. HV hade gjort 2. Får nummer 1 överläge. Då kommer jättemöjligheten. Louis Eriksson gräver fram den. Och boxplay specialist Lasu gör mål. Och det är hans tredje mål denna säsong i just nummer 1 underläge. Tredje målet. Och en isig över halva Jönköping. Ja, Frölunda-spelaren hade precis kommit in på isen. Så det räknas inte som ett boxplaymål även om... Ja. Det var jag egentligen... Ja, ni fattar. Det är 3-2 för Frölunda. Och... ett naturligtvis... oerhört jobbigt mål i det läget för HV att åka på. Borgman. Vilken tekning för det här, ja. Påminner om att semifinalspelet drar igång på fredag. Vi vet att matchen spelas i Vida Arena i Växjö. Seriesegren står som värd. Motståndare kommer om någon... Vad kan det vara? En halvtimme kanske? I den bästa av världar. I den bästa av världar. Tekningsvinst Joel. Här är Filip Johansson. Tar hjälp av Friberg som lägger ner den där. Den går på Remy Ellie. Åslund. Åker efter den där pucken. Det är Lundqvist som tar den för Patrik Karlsson. Friberg kommer inte fram mot Lennström. Här kommer Patrik Karlsson istället. Patrik Lund blir helt ensam Färjestad-spelare i offensiv riktning. Övriga åker för att byta. Efter 4 minuter och 10 sekunder av den tredje perioden.
Ibland slår blixten ner. Det där är Greco, krånglar till det i mitt zon. Det blir lite stopp i spelet. Det är ett rätt bra uppspel, men han tar god tid på sig. Börjar liksom flytta pucken i sidled. Skickar in ett halvdåligt pass. Man spetsar förbi Davidson. Och sen så flippar han iväg en liten puck där mellan benen. Jag tror det kanske kan det vara... Kan det vara touch på Bergqvist, ja, kanske? Det känns ju så, annars ska han väl inte släppa in det där. Jo, no, det är nog ingen touch. Det kommer överraskande, det kommer i jobb i höjd. Och jag vill att veta att det vill när Topkins var tillbaka så tar han. Oj, vilket riktigt mål. Ja, det kommer Forssell leta efter Linus Johansson där borta. Så vänder det för Nässén. Ja, det får skotten i första perioden blev 8-7 för Frölunda. Antal vunna tekningar 10-6 för Växjö. Emil Arm en del att stå i. Inte mycket att göra på målet som han släppte från Anthony Greco. Det såg lite mer märkligt ut kring det mål som Växjö gjorde. Absolut, han blir lite stående passiv. Men det som Staffan visade i studion. Lundberg gör det ju bra när han vänder sig om i skottläget och överraskar Johansson en aning. Johan Nordlöf släpper pucken. Period nummer 2 kommer alldeles strax. Det ska bli en tekning mellan Erik Josefsson och Joel Lundqvist. De har stått i tekningsläge länge, men det är andra som inte är på rätt plats. Nu kommer pucken att släppas. Här är Keegan Lowe. Målskytten Lundberg för hemmalaget. Hugo Gustafsson skarvar vidare den här pucken för Josefsson som blir av med den till Max Friberg som snor. Där kommer Joel Lundqvist. Skott som är metern utan. Bolin ner för, ja, det blir så småningom backkompisen Borgman. Och Bolin igen när han för Erik Josefsson. Trycker till Josefsson i alla fall och Keegan Lowe tar ut pucken. Glenn Gustafsson för Kjellman. Kan det vända här då? Men det är en ganska ensam Jan Morsak och Lukas Bengtsson tog hand om Morsak, så att så småningom Joel Kjellman kan ta puck. För Bengtsson. Ett läge för Greco. Den dyker upp ur ingenting. Och Anthony Greco gör 2-1 för Frölunda. Dansande Frölunda supportrar. Bortaledning efter en minut och 29 sekunder av den andra perioden. Greco gånger 2. Ja, det är... Det är ovanligt att man ser att Växjö går så hårt i sitt pressspel med 1, 2, 3 spelare. Och det öppnar upp för... Delvis ett kontringsläge. Sen är det turligt hur pucken studsar till Greco som gör det bra och skjuter direkt. Men redan i uppspelsfasen när Frölunda pucken så går Växjö bort sig 3 spelare. De gångerna de har gjort under säsongen, de är lätt räknade faktiskt. Det såg faktiskt ut, Sandy, som att Emil Armin trodde att han hade räddat pucken. Med mellan benen på dem väldigt tydligt till 2-1 ledning för Frölunda. Här kommer Hardy Hemman Aktell. Den där var inte så... Rosselli Olsen som inte får den förbi Nico Petri. Och Luleå vänder spelet igen. Sallinen. Inte genom skottet. Jonas Berglund tar vid. Sallinen. Berglund når den inte. Men Nässén skickar ut den. Ja, det är jobbigt för Frölunda. Ja, det är tokjobbigt. Man är hela tiden steget efter. Det är ungefär som när Pontus Johansson får pucken. Nu hittar han en passning, men den är lite på chans, va? För Lou Eriksson som broderar vidare för Ryan Larsson. Och ett mål! Det är 2-2 i Göteborg när Ryan Larsson hittar ett. Och bryter en 17 matcher lång måltorka. Precis ett byte för Luleå. Det är en backlinje fram. Sallinen blir stopp.
hamnat på härarna tror jag, men det kommer väldigt, väldigt överraskande. Pontus Johansson slänger en passning som Frölunda spelar att han ger i mitten. Lärs får lite tid på sig, den stoppar han in väldigt, väldigt snyggt. Här har vi situationen, kommer oväntat. Back står upp. Erik Gustafsson måste välja lite grann. Han tänker att därifrån kan det bli svårt att stoppa in. Men han är högerfutt där. Så han har en väldigt bra vinkel när han kommer in där, Erik. Eller vill säga Ryan Lash, och drar den under plocken precis över benskyddet. Det där såg jag inte riktigt komma. Nej. Lika lite som man såg i Luleås 1-1 mål komma, så var det ju här också som en stor överraskning när Ryan Lash accepterar till 2-2 efter 18:51. Ingen tron om att Oliver står kvar på blå linjen. Oj, och en felpassning, och det är drottning då! Kickoff! Barnekå får den stora chansen. Att det är säsongens bästa tryck i Malmö arena när det är 2-2 och ett virvlande annandags hockeytempo. Inala bromsar upp på skaren. Oh, då är det räddning Marmelind istället. Skottläge för Grönlund som höll i istället. Det är mål! Det är 3-2 på returen. Så är det den här kedjan som gör mål igen. Patrik Karlsson den här gången som signalerar för sitt 8:e mål. Och den här kedjan med Karlsson, Lundqvist, Friberg fortsätter. Och Marmelin kapitulerar för tredje gången. Ja, men alltså vilken spelsekvens. Först är det en dunderchans för Malmö, men det kommer jätteräddning. Så Marmelin med en dunderräddning som leder till det här. Patrik Karlsson har lyckats få loss sin klubba. Vinna duellen där framför målet. Gillar att Grönegård byter sida där. Slår man sin kille till mål. Ja, det har varit en succé sen de blev ihopplacerade, Karlsson, Friberg, Lundqvist. Ja, verkligen. Tre rutinerade spelare som driver på varandra på ett föredömligt sätt. Mer glädje än andra, men så är det. Det tillhör inte. Joel Lundqvist tekar och är en av ligans vassaste just i egen zon. Elli provar. Och då får ni pucken. Och framför kassen fanns också Per Åslund. Ja, smart. Åslund kommer in och vinner den. Men sen tappar pucken. Pucken pucka. Jag tror han tittar upp och letar spelare samtidigt som han försöker dribbla. Det var ingen bra kombination den här gången. Ja, det är ett nytt. Då går det Joel Lundqvist fri. Och han gör mål! Och gissa vem som spelar fram! Han har ryggen mot Joel Lundqvist. Max Friberg spelar fram. Joel Lundqvist har varit med 100 år och gör den dragningen. Oj, oj, oj. Spelspelarna levererar för 3-1. Ja. Den där kedjan fortsätter att spela på ett stort sätt. Ja, vi ser Pocka börja med att han tappar pucken i anfallszon, sen när han ska lägga ut den. Friberg bara vänder på en, ja, det finns ju inga femöringar längre på att säga, men han vet att Lundqvist finns där, han är inblandad i alla målen idag. Ja, det fanns femöringar när Joel Lundqvist började spela hockey i alla fall. Det fanns det definitivt, men jag är grymt imponerad av den här killen som alla pratar om hans ålder, ja. Men alltså han är ju
älskar det här hockeyn, är bra tränare och han betyder så oerhört mycket, inte bara på plan utan sin ledarroll för det här laget. Det är ju kaptenernas kapten enligt mig. Och det sägs och känns någonstans som att han har blivit snabbare på, liksom på senaste året. Bara det är märkligt. När han gör mål så ser det ut som att det är hans första SHL-mål som, eller som vinnarkaraktär. Ja, men man ska vara glad. Hockey går ut på att göra mål. Ja, det går ut för att vinna med sitt lag. Men han har ju faktiskt tagit lite skillsträning just i skridskoåkning på äldre dag. Det tycker jag visar att man inte är nöjd utan man ser att det fortfarande går att utvecklas trots att man blir lite ålder. Ja, Frölunda med Borgman där. Just att man kan bli rappare på skridskoåkning. Tappar så mycket energi här på hemmaplan också. Det är hockey, det måste vara påslagen och orka åka de extra centimeterna för att vara först på puckar och så. Så det är så många andra. Och vi sitter ju mitt på läktaren. Det är många som har börjat, som redan har lämnat här. Ja, men så är det. 1-4 så tänkte de, nu får det vara nog en gång till. Ja, men så är det. Och så är det i alla arenor liksom, hemmalaget vi får ta oss. Absolut. Här kanske någonting då. Och då säljer Olsen inte med sig pucken. Filip Johansson istället som spelar mycket nu. Lenz som var utvisad när senaste målet kom. Herman Aktell, 16, spelar svårt. Här är Petter i Lindbom och då gör Frölunda mål! Petter i Lindbom för första gången i Frölunda-dressen, målskytt i SHL. 2-4 nu! Ja, matchen lever. Nu kommer keepen snart här och det är absolut en domare att göra en 3-a och ta den här matchen in i hela vägen in de sista sekunderna. Bra snärtigt, bra anfall. Faktum att Växjö också haft möjligheten. Roger driver på nu. Rackans boys går ner. Får inte ut pucken på gånger om. Ganska mycket kvar att spela också. Ja, det är 4 minuter och 29 sekunder. Där är bra. Det är touch på någon, va? Ja, det är Rosén också. Egen spelare åker in framför mål. Där Kostgott kommer. Detta vill ju skämma där, Robert, tror jag. Men det är mest i vägen för egen målvakt. Men bra, fint avslut. 15.31. Klockan. Petter i Lindbom. 2-4. Ja. Vi får se Roger hur länge han tar klippen. Ryckning får fortfarande kvar i kassen när Jan och Mursak har pucken. Mursak, distinkt passning för Jerry Innala. Dick har fortfarande kvar, ingen tecken från Römmer än så länge. Innala för Pontus Johansson. Andra målet i matchen, spel 5-3 igen. Kommer in en del saker på isen. Lundqvist, Lash, Eriksson, Borgman och Nilsson inne. Borgman, första avslutet. Lash kommer in framför mål. Eriksson är där i mål! Det är 2-0 för Frölunda och det är väl Lo Eriksson som gör det. Hans första sedan han kom tillbaka. I spel 5-3 får Frölunda utdelning. Och Lo Eriksson målskytt. Borgman där först med skottet. Lars fångar upp. Och sen hittar han Eriksson där och tar emot med skridskon. Och via Berglunds ben där också. Ja, han kastar sin saker på isen. Och Lo Eriksson. Han är tillbaka i svensk hockey efter 16 säsonger i Nordamerika. 1050 NHL-matcher för Dallas. Boston, Vancouver och Arizona. Och fortsatt spel i nummer 1 överläge för Frölunda. Kliver fram på en liten hoppande puck. Björklund. Och hjälp där nere i sargspelet av Mikael Lindqvist. Och då är det istället Färjestad som
lyckas hålla spelet kvar i anfallszonen. Och de är lite spetsiga också när de kommer in. Först främst jobbar man runt med pucken, men sen åker så tar de pucken på ett enkelt sätt på mål. Hela Rosen är Victor Itzel, börjar upp, går ifrån markeringen, kommer högt upp i svårmarkerat. Signer Färjestad, pucken är enkelt tillbaka till Filip Johansson. Vi är på väg att trockla sig fram, vi har matchens första utvisning, kommer att ha powerplay för Frölunda. Skott kommer här, Patrik Karlsson håller i skottet i mål! Veteranen Patrik Karlsson gör sitt första slutspelsmål i årets upplaga. 1-0 Frölunda. Ja, de har en visning på armen. Filip Johansson blir hakad. Joel Lundqvist kommer in. Jättefint. Han fintar Mikael Lindqvist, går ner. Och den dragningen över benskyddet på Mikael Lindqvist. Skjuter Patrik Karlsson. Här, Joel, bam, mitt. Fintar skott, går ner Mikael Lindqvist, drar ett skott. Kanske lite skymd där också Tomkin som spelar in framför. Ett jättefint avslut. Det första läget som något av lagen har egentligen, kan man väl säga. Och då smäller det. Ja, Färjestad ger bort pucken i egen zon. Ja, gör man. Och det utnyttjar veterankedjan skoningslös. Ja, Filip Johansson gör en jättebra grej. Det kostar en utvisning först innan målet där, så att Filip Johansson bryter mönstret. Och precis som i förra matchen så är det Frölunda som öppnar målkontot. Ja, de hade ju i match nummer tre som till sist slutade med en extremt övertygande Färjestadsseger, tycker andra och tredje. Det är ju snudd på en liten överkörning av en duktig hockeyspelare som gör ett väldigt, väldigt viktigt mål. Hittar vi igen Filip Johansson ut med benen stark, sitter egentligen på Joel. Och sen knäppar han iväg en stenhård handledare rätt upp i krysset där. Undrar om inte Joel Lundqvist åker in och skymmer Tomkins lite grann. Säkert. Men förra matchen som sagt, de första 10-12 minuterna av matchen så är ju Frölunda bra och har ett gäng lägen och tar också ledningen direkt där. Försöket från Leksand som pressar för ett ledningsmål. En matchens bästa hemmachans från Carter Ashton. Ja, han står tungt placerad där mitt framför Lars Johansson som gör en jättefin räddning med höger benskyddet. Filip Johansson med Leksands förflutet. Lindbom lämnar över till skott från Max Friberg. 1-0 Frölunda. Max Friberg signalerar för sitt sjätte mål den här säsongen. Lika läge mellan honom och Greco som Frölundas bästa målskytt så här långt. Ja, de har haft ett bra byten här, Leksand. Vi ser jätteläget här från Carter Ashton. Där Lasse Johansson gör en jättefin räddning. Sen kommer en snabb spelvändning som föregår det här spelet i anfallszonen här. Ganska enkelt, man spelar upp. Filip Johansson gör bra jobb. Petri Lindbom och sen direkt skottet från Friberg. Man ser Mantas Armalis lite skym, trafik framför målet. Men det som gör det, det som jag tycker är att det är flera gånger vi har sett i första perioden Frölunda som ganska lätt tar sig genom mittzonen där Leksand tappar markeringsspelet. Tar sig in lätt där. Leksand har fått jobba sig in i det här och fått de här bra bytena. Och det är ju liksom... Ja, vad ska man säga för hemmalaget? Han får någonting på vänster benet, han ramlar liksom. Den där är nära. Ja, den där är ruskigt. Ja. Så att Luleå får lite mer rädd om pucken här. Se vad de gör med sitt gäng här. Nicke Petri in i Grange här. De är Tyrmeinen och Brännström. Rimligt att tro att den unge finländaren får fortsätta där. Här är Grönlund. Får en möjlighet att skicka in pucken. Erik Gustafsson blir av med den och inspelet kommer! Och då gör Frölunda matchens första mål! Anthony
påpassligt. Erik Gustafsson har hyggligt med tid på sig, inte jättemycket tid. Hyggligt med tid. Ska ta ner dem i höger grillen, han kommer ner. Det är lite tveksamt. Jättebra gjort av Laser som läser pucken, går på pucken. Tar den av Erik där. Alltså det är marginellt att han hinner skjuta den. Och då utgår ju de andra spelarna från att kanske också hoppas lite grann att man har koll på pucken. Sopren Anthony Greco och helt otagbart. Lite sådär. Ska vi säga att det är lite slarvigt, Johan, ändå kan man väl tycka, ja, va? Han får ju pucken i första läget när han ska stoppa den med skridskon, men misslyckas med det. Och det är det som gör att han hamnar lite mer illa till. Men ja, det där gör han ju, sånt där misstag gör han ju väldigt sällan. Verkligen. Och så plussar vi lite för Lasse också, och så åker han fram och liksom får pillra till pucken från Erik Gustafsson. Sjunde målet för säsongen för Anthony Greco. Connolly och här är Honk. Filip Johansson håller kvar pucken, skickar andra sidan. Där finns ingen annan än Kalle Kossila. Kossila lägger ut den där för Manuel Ågren. Det är en bra passning. Men ett alldeles för svagt skott för att på allvar kunna utmana Lars Johansson. Ja, intressant att se då avslutningen av tredje perioden får man... Huruvida Jürgen då trycker på, som är inne på med istid. Klart de bästa spelarna nu. Herman Aktell, Joel Persson offensivt nu. Ska spela mycket, precis som Lukas Bengtsson. Och kedjemässigt Rosén, Håkovaks och Rieder. 4 minuter exakt kvar av den tredje perioden. Bunden teckning Rosén, Joel Persson. Lägger ner mot Rieder. Persson igen. Herman Aktell tar skottet på täckande Patrik Karlsson. Herman Aktell får pucken för långt ifrån sig. Friberg är där. Här kommer Patrik Karlsson, men han kommer inte fram. Kliver och tar bort den passningen. Lägger in den för Borg. Nu Eriksson igen. Fångas upp där av Lesin. Och Frölunda gör 4-0 i mot 2. Med 3:15 kvar under tredje perioden. Linus Nässén. Med att Louis bryter pucken i mittzon, ett uppspel från Joel Persson som han sen kan flytta fram. Här ser vi det. Skickar in pucken i mitten, Borg tillbaka. Louis som är lite på vinster för att bara skicka in pucken. Och sinnesnärvaron, tar ner med handen och vända sig om och trycka iväg den snabbt. Skickligt av Nässén. För första gången den här söndag i eftermiddagen, Sanny, då är det livat i Skandinavien på allvar. Minuter kvar och det är 2 mål. Här kommer en läge för Kalle Kosseron strax utanför. Nu turen är att gå in i närheten av Johanssons område. Kosseron igen. Borgman provar. Får inte riktigt träff. Med Patrik Karlsson här. Karlsson, Patrik! Det där är inga positiva besked som händer i Linköping för Jönköping. Här är det Joel Lundqvist, Ryan Lesch. 1 minut kvar av utvisningstiden. Och nästa Frölunda möjlighet och nästa räddning Ortio. Där är han stark ut efter isen. Joel Lundqvist. Ryan Lesch. Lesch. Och så hittar han inte Greco! Och amerikanen! Efter 5 matcher skadefrånvaro kommer han tillbaka och levererar en match.
Ica. Och Greco gör 1-0. Och Frölunda kan göra mål i powerplay. Greco står tidigt precis framför Ortio. Kör ut bakdelen för att hålla undan och så får han perfekt passning. Och styr in den mellan benskydden. Frölunda har fått en kalasstart. Och just powerplay som har varit under ganska lång tid ett bekymmer för Frölunda. Var det naturligtvis extra viktigt att göra mål i just den spelformen. Att dessutom Ryan Lash åter var involverad gör ju inte saken sämre för Åge Rönnberg. För man har bara en seger de senaste 5 matcherna. Så här ser tabellen ut inför kvällens matcher alltså. Det är videobedömning. Jag vet inte, de var ju kolla på baksidan buren där. Men vad var det de kollade? Jag vet inte om den inte satt i, om pucken åkte ut där. Men att det var mål, det kan ju inte ha med buren att göra. Det måste ju vara i så fall att Greco var innanför. Vi tittar igen då. Mest intressanta, nej, Greco står ju utanför. Och pucken går i mål. Inga konstigheter med det. Däremot att den försvinner där bakom. Det är för att målet inte sitter i riktigt. Men det kan ju inte vara någon tvekan om att det är mål. Det kanske är... Det är champagne och bubbel som ligger kvar sen Mello-gänget var här antagligen. Det går inte att få i grejerna. 1-0 Frölunda och hemmaklacken hoppar, studsar, dansar. Per Näsén. Och Joel Lundqvist som leder interna poängligan får assistpoäng. Kan det komma en snabb replik? Här är en ganska...